är Robert Rosén. Han ska firas lite grann. Avslutade ju sin karriär förra säsongen. En extremt viktig spelare för Växjö under alla år sedan laget kom upp i Svenska Hockeyligan. 15 säsonger, 4 SM-guld för Rosén. Föredöme också vid sidan av planen. Redo för spel. Växjö i mörkt mot Färjestad. Martinsson. Oj, vilket läge här i mitten för Ludvig Nilsson. Och han nyper den i plocken. Damian Klara. Det var förlåt, Dennis Rasmussen som fick läget. Solberg får inte träff på den pucken. Strandberg istället. Och så kommer ett avslut i stolpen. Nästa puck för Lowe som sökte passning. Stolpträffen från Felix Robert. Slarvar. Oskar Sten får den här möjligheten och då leder Färjestad. Oskar Sten tar vara på Erik Martinssons generösa för Solberg. Bra på täckande spelare. Här vänder det för friläge och kvitterat i Vida Arena. Manuel Ågren överlistar Damian Klara 1-1 efter 8 minuter. Träffar Rosén och upplever den här hyllningen. Varsågod, det är turmål! Joakim Nygård tar vara på returen från Emil Larmi när Färjestad på nytt tar ledningen. Efter 9 minuter och 23 sekunder, 1-2. Det är en bra brytning av Olas Mattsson och så vänder det för bortalaget. Kjellman, Olas Mattsson driver mot mål och får pucken också. På returen går in! Joel Kjellman kastar sig fram och gör 3-1 för Färjestad efter 11 minuter och en sekund. Studenic, Thornberg, oj! Den sitter för ett fjärde Färjestad-mål i den här matchen. 13.26 på klockan när August Thornberg skjuter från rålinjen. Det är möjligt att den ändrar riktning på någon och överraskar, överrumplar Emil Larmi. Det är 4-1 för bortalaget. Bergqvist, Studenic, här är Mikael Lindqvist. Där har vi en höjddomararm, Lindqvist, och då är det straff Färjestad. För 5-1 Färjestad, och femte målet. Och Larmi snor honom på det. Kändes som att Larmi var nästan bortlurad. Strandberg. Och med sig Keegan Lowe där borta. Och Lowe testar Klara och så dundrar han in i kortsargen. Men det verkar ha gått bra för Keegan Lowe och då vänder åt andra hållet. Lodin tom kasse och 5-1 Färjestad i numerärt överläge. Första målet i FBK-dressen för Viktor Lodin. 9-0-5. Färjestad har 5-1 mot Växjö. McLaughlin. Elias Rosén, McLaughlin. Och där sitter den. Otto Koivula styr in den där pucken för sitt första mål i Växjö-dressen. 2-5 efter 14.55. Strandberg. Kommer det något fler från Växjö? Det är gott om folk där i närheten. Det är inget fler mål ikväll. Färjestad tar andra raka segern. 0-1, 1-3, 1-1. Har du stolta namn, din själ, den sprider sitt ljus. Dina färger lyser.